En känsla ändrar färg, en gradvis förändring till det svala, mörka, tysta livet. Trötta solstrålar, snett mellan skogens tystnade träd. Magiska ögonblick. Eftertankar i stilla nätter rofyllda. Hösten är en god vän som intet kräver. Bara vila, väntan, drömmar. Men spar tårarna. När stormarna härjat och nästan blåst ihjäl mig färdigt, ska nya tider återkomma. Jag sträcker min längtans själ ut till rökdoft och blå aprilkvällar, förföriska löften om ljus, om blommande tider igen. När solen ger liv och skapar lust.